Idag tänkte jag prata om en förlorad generation när det gäller Camaro. Eller vad man nu ska kalla det. För vad är det för generation som du kan köpa för sådär 50 000, det vill säga mycket billigare än alla andra Camaros. Och du kan få den som cabriolet och du kan få den med en potent V8-motor på runt 300 hästar. Svaret är generation 4. Det är den bilmodell av Camaro som tillverkas från 93 års modell och fram till och med 2002 år när man sedan la ner Camaro-produktionen. Och det som är speciellt för den här, det är att den är väldigt bortglömd för många. Anledningen, det kan nog vara att formen som kom på 90-talet var Japan-inspirerad. Och precis som på tredje generationen så var det inte någon speciell optimism över att det utstrålade muskelbil. GM hade istället satsat mycket på säkerhet, men designmässigt så följer den väldigt mycket det stuk som gällde på den tiden. Med en front som var mer inspirerad av japanska modeller som höll på att slå sig in på marknaden. Själv tycker jag det här är en fantastiskt trevlig bil att köra. Jag har ju kört flera olika generationer som ni vet är olika bilar när det gäller Camaro. Det här är en kompromiss till allas fördelar för sig. Den har högre säkerhet. Det var många säkerhetsfunktioner som man kom med då. Den har fler finesser. Den har då en kraftigare V8 än vad man hade under oljekrisen som var på slutet av 70-talet och 80-talet. Så man började hissa upp effekten lite grann. Den här har då dessutom en 6-växlad manuell låda. En T56 som den kallas. Som en kraftig låda. Och om man tittar på vinkeln på vindrutan så har den då en lutning som motsvaras egentligen mest av Lamborghini Diablo påstås det. Så det är en väldigt vinklad och bred ruta. Vad kan man mer säga om den här bilen? Det här är en jubileumsmodell och här finns lite att lära. För 1997 så firade man att Camaron fyllde 30 år som årsmodell och gav ut en jubileumsutgåva. Det gjorde man även 2002 som var sista årsmodellen på generation 4 och också slutet på Camaro för en tid framåt. Så att det här är då en äkta jubileumsmodell, vilket innebär att den är då kodad med de här orangea stripen, vit lack, vit inredning, speciella fälgar och så vidare som bara fanns på jubileumsmodellen. Många tar fel och tror att deras bil är en jubileumsmodell för att det står jubileumslogga i ryggstödet på sätena. Men det är inte själva det som är jubileumsmodellen, utan det är mer generellt som alla Camaros hade 97 att det var jubileumsår. Den här är då också en Z28-modell, vilket jubileumsmodellen var. Alternativt att man kunde även få den som en supersport. Så vill man ha den optimala Camaro generation 4, då är det en supersport man ska titta på. Det är den som då är byggd med en lite annorlunda huv. Den har från och med 98 LS1-motor. Den ersatte LT1-motorn som fanns till och med 97 års modell. Vilken årsmodell av generation 4 du ska välja, ja, det är nog lite upp till dig själv. De skiljer ganska lite i utseende och utrustning. Givetvis kan du fundera på om du vill ha en cabriolet, om du vill ha en V8 eller en 6-cylindrig motor. Om du vill ha en samlarbil ska du satsa på supersport eller kanske i kombination med en jubileumsmodell från 1997 eller 2002. Sedan finns det då givetvis Z28, det är ju en klassiker för många. Under fjärde generationen så dominerade kanske mer SS, supersportmodellen, som heavy duty-bil. Vilket sedan ändrades under kommande generationer när man då gick tillbaka till Z28 som ett tävlingskoncept. Men för generation 4 så skulle jag nog rekommendera en cabriolet om du vill njuta sommardagar. Och kombinera det gärna med då en specialmodell om du tänker behålla den länge. Den största förändringen som gjordes det var 1998. Då kom LS1-motorn, man brukar kalla Corvette-motorn. Och
man fick då också en facelift på karossen som gjorde en viss design. I övrigt är det mest smärre förändringar man har gjort genom modellåren. Inget revolutionerande direkt. Jag tänkte vi skulle ta en liten åktur alldeles strax i bilen så du får uppleva hur den är på vägarna. Generellt kan man säga en bil som är över 30 år gammal. Den här fyller 30 år i år. Den kom ut som 1997 års modell men 1996 då. Så den är exakt 30 år snart. Och väghållningen blir ju därefter på gamla bilar fall man inte underhåller det. Så att ska du köpa en sån här så är det bra att se över väghållningen. Kanske byta bussningar, framvagn och dämpare, fjädrar och så vidare. Så att du får en fantastisk bil. För att det är en fantastisk bil att köra på vägarna. Den kan givetvis inte jämföra sig med en fullt modern bil, kanske generation 5 eller 6. Men för året 1990-tal så är det en god bil att köra. Och jag gillar ju när den är manuellt växlad. Det är en fantastisk känsla. Det är svårt att inte tycka om en Camaro generation 4. Den är fantastisk på vägen och man åker väldigt bra i den. Det är ju en av de bilar jag tycker är skönast att köra på långkörning av de bilar jag har. Givetvis är generation 5 och 6 också fantastiska vägbilar. Men att sitta i en sån här 30-årig klassikerbil. Ja, nu kör jag ju med rutorna nere så att det blir ju lite brusigt. Men det är ju det som är känslan med att köra en cabriolet. Att man har taket nedfällt och känner vinden i håret höll jag på att säga. Men det var många år sedan. Men den här fartkänslan och tjusningen med att åka öppet. Och alla ni som har gjort det, ni förstår precis vad jag menar. Och ni som inte har gjort det än, jag passar på oss innan det är för sent. Skaffa en Camaro cabriolet. Om det är V6 eller V8 spelar kanske inte så stor roll. V8 är väl roligare ur samlarperspektiv och mullrar lite mer klart. Så att du kan fortfarande köpa en Camaro i fjärde generationen otroligt billigt. Så att det är nästan dumt att inte göra det nu. För priserna kommer garanterat att gå upp på sikt. I staterna börjar de redan ses som samlarmodell. Och de som är mest eftertraktade det är Supersporten, jubileumsmodellerna 1997 och 2002. Och även Z28 kommer ju och såklart cabrioletter och det är en tidsfråga innan vi har samma priser här och sen skenar det rakt upp. Det kommer inte att byggas fler av de här. Utväxlingen är också väldigt bra när man kör på landsväg. I och med en 6-växlad låda så blir det som en överväxel. Och varvtalet ligger på strax runt 1000 varv när man ligger i ungefär 70-80. När det gäller delar till Camaro generation 4 så är det väldigt lätt att få tag i. Det finns mycket både i Sverige och som man kan beställa från staterna. Jag brukar själv använda Rockauto, en webbsajt som har väldigt mycket och snabba leveranser och köper därifrån. Men överlag är det här en väldigt driftsäker generation som är brutalt underskattad i Camaro-kretsar. Förmodligen av utseendet, men vill man ha en enormt billig bil och det är inte så länge till tror jag man kan köpa generation 4 så här billigt för de är på väg uppåt. Men vill man ha en sån här då kan man hitta med V6 och kanske med V8 för runt 50 000 kronor. Sedan stiger priserna uppåt. Vill man ha kanske en cabriolet eller specialmodell, en sådan här eller det finns vad jag vet bara 2 stycken i Sverige, den här och en till. Kanske finns fler som jag inte känner till. Och kanske en supersportmodell som är lite tuffare. Ja, då får man gå upp kanske 150 000. Men om man då jämför med vad man får i prestanda på den här och komfort och hyggligt modern får man väl också säga. Säkerheten är bra. Då får man väldigt mycket bil för pengarna och jag skulle påstå att det är den Camaro du får mest för pengarna. Har du någon annan synpunkt får du gärna kommentera. Det är spännande att läsa vad ni tycker.
Och jag tror ju att har du inte redan köpt en generation 4 så passa på nu. Priserna kommer att gå uppåt, var så säker. Jag hoppas du gillade det här avsnittet om generation 4 och min Camaro från 1997. Gilla gärna om du tycker det är bra och kommentera, det är alltid lika roligt att läsa. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det för du vill få mer Camaro-relaterad information på YouTube. Ha det så bra, så hörs vi.